Hej! Välkommen till Vanda Musikinstitut. Jag heter Ulla Haira Lax och är biträdande rektor här. Nu ska vi gå lite runt här och så får du se vad det händer i huset. Och här är vår guide Nina. Här i Vanda Musikinstitut får du arbeta tillsammans med dina vänner i en trygg, öppen och positiv miljö. Här får du hitta ditt eget förhållande och kärleken till musiken. Som elev i Vanda Musikinstitut får man undervisning både enskilt och i grupper, såsom orkester, musikens gestaltning som vi kallar för mugge, kör, musiklekis, band och orkester. Och sen har vi olika studieenheter här som vi kallar för hörnor, och nu ska vi ta en titt på dem. Välkommen till Folkis! Jag spelar kontrabas. Och jag spelar violin. I folkmusikbandet så kan vara med dragspel, violin, kontrabas, piano, gitarr. Riktigt gammal folkmusik är sån musik som man inte vet vem som har komponerat det. Folkmusik kanske till mig. Någon sån här lite äldre musik, men sen det finns också ny folkmusik. Det man får improvisera om det är kiva mening. Jag tycker också att det är roligt att spela ett folkmusikband, för det är sån musik som man inte annars kanske själv skulle spela så mycket på fritiden. Så det är roligt att sådär testa på något nytt. I popjazzhörnan har vi rytmmusikens färggranna värld. Här får du ta del av instrument- och bandundervisning, skriva låtar, bekanta dig med musikproduktion och delta till exempel i häftiga konserter. Allt började liksom från, jag minns var det i lågstadien, det var länge sedan. Så det var VMO kom till skolan och hade en liksom show som var just samma marknadsföring för skolan. Och så var jag helt hooked efter det. Here we are now. Jag började för jag var i den här musikklassen och där sen testade jag på basen. Tyckte det var väldigt roligt och ville fortsätta liksom djupare i det. Jag var bas, spelade bas. Det roligaste i popjazzsång är att man får uppträda och vara nervös. Det är liksom varje år kollar man på gamla videon eller någonting och ser man hur mycket man har blivit utvecklad och blivit bättre genom åren. Ja, det bästa med att spela bas är säkert kanske om, vad heter det, till exempel olika så här roliga riff. Säkert det, och sen oftast när man klarar det låter bra liksom helt igenom. Ja, liksom, det är nog roligt att spela och sen man slipper spela med andra. No, det är för mer folk som söker in musiken, så man skulle kunna spela mer i band. Välkommen till den klassiska hörnan. Här får du bekanta dig med musik från många olika tidsperioder och länder. Och vi har ett riktigt fint urval av olika instrument. Hur skulle det vara med blockflöjt, tvärflöjt, piano, gitarr, dragspel, violin, altviolin eller cello? Svårt att välja mellan hörnorna. Ingen fara. Musiken själv rör sig smidigt mellan alla stilar och tar med sig glatt element från vad den vill. Så din helhet av studier bygger du upp själv och lärarna hjälper till. Du som är 0-8 år gammal, så du är välkommen till musiklekis. Kom och sjunga, leka, dansa och spela tillsammans med dina kompisar och din familj. Jag tycker om att spela musiklekisen. Min favoritgrej är att jobba på musiklekisen.
Jag har kompisar här. Min favoritgrej är att spela. Bra jobbat, super. Nu ska jag berätta lite om förberedande musikundervisning i Vanda musikinstitut. Om du är 7-9 år gammal så är kanske musikens nycklar för dig. Här får du bekanta dig med musikens olika element genom att sjunga, spela, röra om dig och lyssna på musik tillsammans med dina kompisar. Och vill du provsmaka musik som hobby så kan du kanske välja instrumentförberedelse. Här får du bekanta dig med ett instrument, till exempel sång, blockflöjt, tvärflöjt, piano, violin, gitarr eller cello. Du får undervisning i en liten grupp eller individuellt. Och efter ett läsår så kan du fortsätta vidare med samma instrument eller sen börja på ett annat. Musikens gestaltning är nyckeln till musikens hela värld. Här studerar vi musik mångsidigt och helt praktiskt. Olika spel, övningar, sång går hand i hand med varandra. Här får du verktyg till att musicera tillsammans med dina kompisar, hantera musiken som du spelar och sjunger och lyssnar på, och även att skriva och komponera musik själv, sakta men säkert. På Mugge så vi skriver i boken uppgifter och sen någon gång sjunger vi och leker vi. Vi har skrivit en sån låt som heter Zombie Buffalon. Min favoritleke kanske skickar rytmen vidare. Knutisen är att vi äter karameller och sen det är slut, det är den första sista lektionen. Och vi äter karki, sen spelar vi Boombackers och vad gör vi än? Vi fast gör något roligt och lekar och allt sådana roliga saker. Samspelkunskaper övas överallt i musikinstitutet, så viktigt är det för oss. Men i en kör, orkester eller band eller kammarmusikgrupp får man koncentrera på den saken. Och tänk hur festligt det känns att efter alla övningar få uppträda med hela gruppen. Min favoritgrej i kören är att få göra något tillsammans. Jag tycker om att det är krävande ibland och man får utmana sig själv med nya sånger. Min favoritsak i kören är nog att sjunga någorlunda lågt men ändå med mycket kraft. Och det här, annars bara sällskapet här är väldigt trevligt. Jag skulle också vilja berätta och speciellt tacka vår körledare Hanna. Hon är helt super och hon har inspirerat mig jättemycket genom mitt liv. Och hon är en jättestor orsak att jag fortfarande sjunger i kören. Det har inte någon skillnad egentligen att hur den bakgrund i livet du har eller sång eller något sådant. Om du tycker att du kan sjunga och du tycker att det är roligt så lönar sig bara att komma och testa åtminstone. Hoppas du trivdes med oss. Och jag kan lova att det är ännu mer spännande här på plats och på riktigt spela och sjunga med oss i vår trevliga miljö. Välkommen till Vanda Musikinstitutet.